Vad gör vi nu? Det här är bara att testing. Mm. Det här går bra som hela familjen. Lägg i kork. Klar. Lucka igen! Kosten! Nej! Risten! Jag har gått med bocken! Nej, det gick inte bra. Men, flöng dig! Han har varit i flyttor. Nej! Ta den här! Och så simmar du. Nej, ta den där. Jag grisar ju på mig hela. Nu! Fan!